Jag kan börja med att notera att jag inte fick svar på min första fråga i den här interpellationen. På den andra frågan fick jag delvis svar. Att Hans Lindberg inte kommer att delta på kommunstyrelsens kommande möte när det här ska tas upp. Däremot inte om det är några andra sammanhang där den här frågan ska beslutas. Så som fullmäktige. Är det också meningen att du inte ska delta då? Men jag ställer om frågan. Vilken är din relation till Thorengruppens ordförande Raja Thorén? Och är er relation sådan att det inte finns någon omständighet som gör så att din opartiskhet i ärendet gällande Thorén Arena kan ifrågasättas? Kommer du att delta i den fortsatta handläggningen av ärendet utöver då kommunstyrelsen gällande köpet av Thorén Arena? Tack. Ja, tack så mycket. Ja, som jag sa så har jag inte deltagit i aktuella ärenden och det har inte aktualiserats. När det gäller då framtida möten så är det ju så att som jag skriver i förslaget så är det ju så då att jag kommer att delta på bolagsstämmer. Det är ju så att en kommun ska också företrädas på många andra ställen också. Det är ju så att vi därigenom också har ersättare. Och det är inga konstigheter att man då tar in ersättare om man inte deltar i möten. Framöver så har vi massa olika utmaningar. Vi har bland annat så har vi blivit inbjudna också till att inviga olika anläggningar. Bland annat fängelsen i Sörbyn där både KSO i Nordmaling och jag kommer att delta på ett KSNAU framöver. Och där ska vi resonera om vem ska göra det. Så att mitt svar är också det som jag har svarat på fråga 1 och fråga 2. Så kärnan i den här frågan är ju det som står i rubriken till Vänsterpartiets interpellation. Alltså Hans Lindberg, är du jävig i förhållande till Raja Thorén? Och det här är en fråga som har hängt över hela affären kring Thorén Arena ända sedan 2018. Och det är liksom viktigt att få klarhet i det här. Alltså, när själva upphandlingen beslutades i KSNAU den 4 september 2018 så deltog ju du i beslutet. När arrendeavtalet beslutades i KSNAU den 15 juni 2021 då deltog du i beslutet. Sen nu den senaste tiden så har du inte deltagit i några beslut. Alltså, det är så, tittar man på kommunallagen, så kommunallagens 6 kapitel 28 paragraf, den anger situationer då en förtroendevald är jävig. Punkt 4 där, den säger att en förtroendevald är jävig om det finns någon annan särskild omständighet som gör att hans eller hennes opartiskhet i ärendet kan ifrågasättas. Alltså det är här frågan om delikatessjäv, alltså vänskapsband, kommer upp. Va? Göteborgs stad, de har ett material till sina förtroendevalda där de skriver så här. Delikatessjäv kan även uppstå om det är uppenbart att någon nära vän eller ovän med den saken rör. På ett sådant sätt att misstanke lätt kan uppkomma om att det brister i förutsättningarna för en opartisk bedömning. Vi kan också nämna kommunallagens 6 kapitel 30 paragraf. Och det här är väl det som är kärnan i det jag vill säga. Den som känner till en omständighet som kan antas utgöra jäv mot honom eller henne ska självmant uppge det. Är det så, Hans Lindberg, att du är jävig i förhållande till Raja Thorén, då har du en skyldighet att uppge den saken. Det är ju en tystnad här inne. Som beror på att folk måste leta reda på sin ryggrad. Och ni vet alla vad jag pratar om. Det är en skamlig tystnad. Jag säger igen det som David sa. Kommunallagens 6 kapitlet. Och det här gäller alltså de som sitter i styrelser och nämnder. Alltså delikatessjäv. Det är speciellt när det gäller styrelser och nämnder. Har man en kompis eller har man en ovän, då ska man inte delta i beslut som gäller den personen. Det är för det första. Och vad är en kompis? Ja, men man kan väl tänka, äter man middag hemma hos varann? Hemma på fest hemma hos varann? Då är det nog en kompis. Och har man en kompis, då ska man anmäla det.
Alltså det räcker inte att bara utebli. Det som framgår i svaret här, det är att Hans Lindberg, han har uteblivit. Men det räcker inte. Utan man måste anmäla jäv. Man måste säga, jag är jäv i den här frågan. Man kan inte uppträda på möten. Man kan sen inte uppträda i tidningen och skaka hand med nämne Raja Thorén. Utan man måste säga, jag är jävig. Och det här med att det finns vänskapsförbindelser, ja, det är inget fel med det. Det är bara det att det ska vara öppet för alla kommunmedborgare. Jag är kompis med den och den, och därför deltar jag inte i beslutet. Ja, tack så mycket. Patrik tog ju lite grann samma känsla jag hade, att det är ju som en väldigt förtätad stämning, och det kan till och med bli en väldigt dålig stämning. Men det är så viktigt att påpeka ändå att det här är ju inte ute att som jaga en person, inget drev, ingenting som är, liksom, har den karaktären, utan det är en ganska rimlig fråga utifrån allmänhetens syn på hur politik bedrivs. Alltså det är liksom det. Och då ska man ställa den här väldigt rimliga frågan om att finns det så, den typen av risk? Finns det något sånt som så här kan föranleda att den här frågan har en sån, ska säga, bakgrund som gör att det här är besvärligt? Alltså det är ju väldigt rimlig ståndpunkt. Och jag förstår inte heller varför det blir sån icke-debatt den här frågan. Liksom där uppenbarligen är så att det är ingen som kommer gå upp och debattera det här. Och inte då om jag inte debatterar liksom vem Hans Lindberg ska som vän eller inte. Den frågan hör ju som inte hit. Man får ha vilka vänner som helst. Men som tidigare sagt, så det är också frågan, när man har den positionen så måste man ju rimligtvis också ha en transparens och öppenhet när det gäller viktiga beslut som sker i kommunen. Så att det är klart, den här frågan skulle säkert inte ha dykt upp eller varit så intressant om det har varit som en väldigt positiv nyhet. Och sånt där. Men nu kopplat till en fråga som är på alla släppar i den här kommunen. Eller alla har i varje fall sett till den. Och därför blir ju den här frågan viktig för oss och viktig också att kunna ställa. Och jag kan nog tänka att man kan få ett lite mer, ska säga, ett svar som ger lite grann mer än det som är bara i praktiken ett icke-svar för att den ska glida undan och sen gå under radarn sen. Så att jag känner också en viss besvikelse över att det här, att det får den karaktären, att den här frågan får inte debatteras. Den ska inte tas upp och vi håller samman för att liksom titta till att det blir så. Det är inget bra. Och det har inte att göra med att vem som ska vara vem, utan fråga för kommunmedborgarna. Tack. Och då är det Fredrik Rönn, Centerpartiet. Varsågod. Ja, tack för ordet, ordförande. Jag kan hålla med. En sån tystnad är alltså det är inget... Det är inget konstigt eller fel att man känner folk. Det är absolut vanligt. I våran nämnd, tekniska nämnden, där har vi alltid som en punkt på agendan att gå igenom, ställa frågan, finns det en jävsituation här? Jag har själv räckt upp handen någon gång, det är flera år sedan. Då gällde det en fråga där mitt företag, där jag är anställd, var inblandad i en upphandling. Inget konstigt. Jag tycker inte heller frågan borde vara vare sig känslig eller konstig. Det är bara att anmäla jäv. Det är ganska enkelt. Och det är inte kriminellt att vara vän med någon. Tack. Ja, tack så mycket. Ja, det här är ju en intressant fråga. Det har ju diskuterats på förmiddagen också, prissättningen kring den här hallen, och fortsättning följer. Men jag vill bara ha det sagt också att jag har gått igenom med våra jurister också att det föreligger inte jäv i detta. Men jag kommer heller inte utifrån den diskussionen att delta i beslut för att inte det ska störa den här diskussionen. Jag tycker beslutet om Thorén är nog så viktigt för att det ska få fokus på just den frågan. Och för att det inte ska störa så kommer inte jag delta i de besluten. Däremot så föreligger inget jäv. Sen kan man ha olika uppfattningar. Lagstiftningen är tydlig. Absolut ska man anmäla jäv om det är så. Men som sagt, jag hoppas att den här diskussionen framöver kommer bli lite renare när det gäller Thorénhallen. Ska man köpa eller ska man inte köpa? Jag stannar där.